Hej, kompisar. Det är dags för Boa att gå på äventyr igen med Blue. Och jag vet inte riktigt var vi slutade, helt ärligt. Vi kanske ska göra så att det blir lite ljusare. Vi gör sådär. Så! Jag älskar den här funktionen så mycket. Jag vet att det har kommit midsommaruppdrag. Och jag ska göra den. Eh, midsommaruppdateringen liksom. Men jag tänkte inte göra det just nu för att när jag spelar in det här så är det onsdag kväll och jag har redan gjort midsommaruppdragen en gång idag när jag spelade in uppdateringsvideon på mitt eh, Halo rainstorm konto Så jag, jag väntar lite så vi tar det i nästa video istället. Men jag tror att jag borde kunna göra dem. Vi får se. Jag behöver komma upp i level. Det, det går lite för långsamt här. Men vi pratar tydligen med Maja. Jag tänkte ta panten men vi kan ta Majas uppdrag. Hon säger du har inte tappat bort en häst. En stor och stilig tjej med svart hårrem. En arbetshäst tror jag. Ursäkta, jag kan inte ge en bättre beskrivning. Men vi har inte många sådana hästar här. Särskilt inte med en sån attityd. Hon är så... Vet du vad? Du borde nog komma och titta på henne själv och se om du hittar några ledtrådar om vem hon tillhör. Jag skulle vilja att det här blir löst innan chefen får reda på det. Vi har många nykomlingar här på det lägret som inte är lika vana vid hästar som du är. Så det handlar om ansvar. Ja, vems ansvar är det då, Maja? Hon är vid kajen på stranden som ligger västerut härifrån. Oh, jag vet vad det är för uppdrag. Jag trodde att det var ett annat uppdrag som de hade gjort om, men det är det ju inte. Nu ska vi se. Jag hoppas att det inte hörs. med ena granne håller på och jag vet helt ärligt inte riktigt vad de gör men det låter väldigt mycket. Jag vill ha den där panten. Eh, hästen, eller häst <laughs> eh, som man gör med Big Bonnie har kommit tillbaka i den här uppdateringen efter att ha varit borta i <laughs> typ två veckor tror jag. Eh, det var någon bugg att den försvann men nu är den tillbaka tydligen så att, eh, jag tänker att det är bra att samla på sig lite pant redan innan. Vi börjar med det. Men här! Det är ju si, heter de va? Oj! oj ursäkta, vi var det lite närgångna. <laughs> eh, hej, nej men du, ble, bete dig. Måste du stå äta jord och hacka? Så. Det här måste vara hästen som Maja pratar om. Det sitter en lapp på tränsen. <laughs> Okej. <Okay. laughs> alltså jag vill inte vara taskig men... <laughs> va? På tränsen? Hästen har inget träns, inte ens i singular. <laughs> Där är en lapp. Eller heter det här träds? Alltså, jag vet vad ett hästträds är. Men jag tänker om det här är någon sån här cirkusterm jag inte vet. Tillhör den otroliga Ydris. Om du hittar henne, lämna henne på Nilmers högland med eventuell last så blir du rikligt belönad. PS. Om hon är envis, använder kakor. PPS. Men inte för många, hur mycket hon än bönar och ber. Okej. Okay. Hästkaka! Okej. Okay. Ska jag... Måste jag hoppa av för att lämna den här? Oh, det var evigheter Vet jag gjorde de här uppdragen. Ska jag... Vill du ha en kaka? Nej. Jag kan inte sitta i sadeln och ge kakor. Okej, okay, vänta. Blue, ta inte kaka nu. Ja, oh, varsågod. <laughs> söt. Jag tycker faktiskt att hon är riktigt gullig. Oh, eh, eh, hej då! Hallå, du vänta! Vi vill följa med. Uh, gå närmare si för att leda henne tillbaka till sin ägare. Vi behöver ju inte ha väskan uppe. Så! Då går vi. Men uh, vi ska springa på stigen alltså. Det går ju fortare bara springa rakt över gräset. Ja, uh, nu går vi över gräset. Okej. Okay. Oj, nu, nu går det fort här. Du får tänka på att Blue är i låg level. Och jag också. Och vi har inte så mycket utrustning att tala om heller. Upp för berget! Gå hem med dig! Kul ställe att stå och hänga på liksom vid kajen där bara. Eller vid bryggan. Mysigt kanske stå och lyssna på vattnet och sådär. Kan du inte bara... fortare! Lite fortare kan vi. Blue är ganska snabb. <laughs> för sin ä, ålder, tänkte jag säga. För sin level. Jag har inte riktigt koll på vilken ordning det är effektivast att göra uppdragen men jag tänker att det spelar kanske inte jättestor roll. Jag tycker bara det är mysigt att spela igenom uppdragen igen. <laughs> och det tar ganska lång tid eftersom jag sitter och läser, alltså läser uppdragen ordentligt och så. Så alltså jag tänker ju ja, 30 minuter ungefär per avsnitt. Man kommer inte så himla långt alltså. Så jag är level 4. <laughs> Snart level 5. Så gå till Ydris. Stopp, berätta inte vem du är. Den otroliga Ydris vet allt. Okej. Okay. Jag är Idris den otroliga, den magnifika, den fenomenala. Kalla mig vad du vill så länge det inte är vanligt. Om du måste vara... Och du måste vara San...Santippe? Va? Santippe? Jag vet inte hur ska uttala Josephine, Josefin? Soraya? Bow? Jag måste ha lite psykiska krafter ändå. Okej. Okay. En stor dåre sa en gång den ädlaste konsten är den hur man gör andra lyckliga. Det är precis det jag tänker göra här i Jorvik. Göra folk lyckliga. Och vem vet, kanske kan den lyckan jag ger någon gång spridas över hela världen. Vore inte det fantastiskt? Hur ska jag sprida mitt förtjusande evangelium? Evangelium. Jag kan inte läsa. Eh, genom att följa i Dorens fotsteg med en cirkus. Och vilken cirkus det ska bli. Magi, mirakel, mäster, mästarbus. Alla dina drömmar kommer gå i uppfyllelse. Eftersom detta är Jorvik så kommer det också finnas en särskild plats för hästar. Eh, men jag kan inte göra det själv. Det är därför jag skickade kära sig på ett väldigt viktigt uppdrag. Hur hittar du det jag bad om, min fyrbenta vän? Knuff? Okej. Okay. <laughs> Bo, kan du vara så snäll och öppna lådan och placera innehållet på piedestalen där så jag kan visa ett annat av mina trick? Jag antar att jag ska... Okej, okay. när fick jag den här? <kör> Oj, så klickar jag igen fast jag... Oj. Sådär. Voila! En enkel mask i <laughs> Masker är en av de mest kraftfulla magiformerna. Den låter dig bli någon annan. Den kan göra bärarens sanna jag osynligt. Så kanske den här masken inte är så enkel trots allt. Vi får väl se. Oj, nu ska det trollas här. Oj, oj. Sin, vilken dåre du är. Inte undra på att du är min favoritkompanjon. Fnys. Självklart är du också min favorit. Vi är en enda stor familj av missanpassade. Du behöver inte vara svartsjuk. Sin hälsa på min nya vän Bow som ödet förde till vår cirkel. Var inte blyg nu. Äh. Okej. Okay. Alltså Jag måste erkänna att jag har lite svårt för Ydris. För jag tänker ju fortfarande honom. Alltså, jag tänker med honom så som han var innan han fick en uppdatering. Och då var han liksom... Han såg ut som en äldre man. Alltså Lång, spinkig, äldre man. Och Jag, jag vet inte riktigt. Alltså Jag har svårt för den här Idris just eftersom det blev en sån väldigt stor kontrast till exempel när de uppdaterade men, James och Baronessan. Eh, de och Ödesryttarna. <går> de hade ju ändå typ någorlunda lika... alltså De såg ut att vara i samma ålder som innan uppdateringen och så men Ydris förändrade dem totalt. Och jag, jag vet inte, alltså jag... <går> det, det känns jättekonstigt. Merci, att du. Nu när alla har hälsat på varandra så måste vi komma till saken. Vi fyra ska bygga en cirkus tillsammans, eller vi fem menar jag, Blue är också en del av vår familj nu. Alltså jag, jag har inte gått med på det här, Idris. jag vill inte vara en del av din familj. Eh. Först har vi det stora cirkustältet. Bow, skulle du kunna ta ut tältet ur lådan där borta? Är den inte där? Vänta, jag vet att den finns här någonstans. Hoppsan, en av dem måste vara den rätta. Sätt fart, Bow, hitta vårt tält! Okej... Okay. Alltså jag minns när, jag, när cirkusen kom till spelet, för den fanns inte från allra första början. Um, den där kunde jag inte jag klicka på. Um, då så fick man rida till Silvergladebyn och fråga om tillstånd Typ för att ställa upp cirkustältet. Där. Och så var det någonting med att man skulle... Uh, det var flaggor och vimplar och grejer och man skulle laga cirkus... Uh, nej, tältduken och så här. Och så minns jag att det var typ att man fick ett tillstånd för att ha cirkustältet där i typ två eller tre år. Jag minns inte vilket av dem det var. Men det var inte så länge och sen så kommer jag att vi tänkte att det där tillståndet har nog gått ut nu. Det är säkert i den sista jag klickar på. Nej, där! Wohoo! Vi springer tillbaka. Jag måste ju skaffa nya kläder till Bow. Alltså, vi kan inte ha svarta Svart hjälm och bruna stövlar. Jag är helt säker på att jag valde svarta stövlar. Hur som helst. Var tog de andra lådorna vägen? Vilken är det då, min lilla loppa. Men vi har i alla fall vårt tält. Okej. Okay. Vårt stora tält ser ganska litet ut. Det här går inte. Det kommer fler vänner, många vänner, vänner som behöver gott om plats. Okej. Okay. <laughs> det kommer krävas en rejäl det kommer att krävas rejält lagarbete för att förvandla den här lilla duken till vårt cirkustält. Vi behöver papper, pinnar och pålar. Säg, hjälp Blue att frakta trästockar som du kan som kan hålla upp vårt tält. Sin, du kan förbereda linorna. Bow, du har en gåva när det gäller att öppna lådor så jag vill att du koncentrerar dig på det. Jag har räknat ut att om vi alla hjälps åt så kommer cirkusen att vara klar om sex dagar. Låt arbetet börja. Nu! Suck. Måste jag göra allting själv? Okej, okay, men men det ska jag komma ihåg, era latmaskar. Alltså, han är lite toxic ändå, eller är det bara jag? <laughs> uh, bo, det är nog bäst om du backar lite. Oh... Jag tror att... Ja. Det här är en helt annan grej än <laughs> bara när jag byggde cirkusen. Då såg cirkusen inte ut så här heller. Alltså, den var typ... Jag vill minnas att den var typ gul och röd med lappade sidor. Det ser ut som det här också, eller? Ja, ah, här är det lagat. Men det var liksom lite så här överallt. Den, den var helt ärligt inte så fin. Den här är mycket, mycket finare. <laughs> um, magnifik. En, pl en perfekt plats för underverk och glädje. Och det finns en massa utrymme för mina vänner när de kommer. Du måste vara ivrig och få se vilka mysterier som väntar i vårt stora tält Snart kör du, snart Jag har några förberedelser kvar att ordna Sin, kan du vara snäll och hämta Sin? Vart har Minar tagit vägen? Alltså det där är något jag skulle lyckas med, med så himla klantigt. Verkligen. Och Justitia. Håll dig lugn Sin, Bow ska ta ner dig. Alltså varför gör du inte själv Du är mycket längre. Okej, okay. nu. Nu ska vi fiska när ur linor. Kom hit! Tänk vad ont det måste göra ramla ner från den där höjden. Ja, eh, hoppas du hade kul. <laughs> Gå tillbaka till Idris. Vad är det för fel, lilla duva? Har min skrämt dig utan sin mask? Det är bara ljuset som spelar ett spratt. Jag skulle berätta mer, men en trollkarl avslöjar aldrig sina hemligheter. Okej, okay, jag får ju bra med XP i alla fall. Kolla snart upp i level, i level, till level 5. Hur kan min häst vara en större skojare än min clown? Jag anar att alla familjer är lite knäppa. Nej, jag antar att alla familjer är lite knäppa. Någon måste ta tillbaka stackars mask från Si. Och eftersom ni två kom så bra överens innan så är det nog bäst att du gör det. Det är ju din häst! Ja, där springer hon. Ja, då. Um, vi rider på Blue tror jag. Vart sprang hon? Där borta. Jag hade ju på minimappen. Men <laughs> Vad bra att jag kollar. Stanna! Jag ser henne ju inte ens. Hur fort är det meningen att hon ska springa? Alltså jag ska ju vara typ vid nu. Eller vad? Där borta. Hallå stopp. Ge där. Stopp. Du kan få en kaka! Jag har inga mer kakor här, jag skojar bara. Okej. Fniss! Ja, det var kul. Si släpper masken motvilligt. Ja, level 5! Tänkte säga att snart får vi lära oss att hoppa, men det kan vi redan. Får lära oss det i början nu. Det är en så stor omställning, för det var ändå en stor grej liksom att man lärde sig att hoppa och man kunde inte hoppa om man inte var Starrider. Alltså det var så här. Det, det här verkligen har verkligen ändrats helt. Jag borde lämna tillbaka den här till Idris. Ja. Ska du följa med hem eller ska du stå här? Okej. Okay. Hopp! <laughs> hoppa bara för att jag kan. Så där ja, det går ju inte så snabbt, men vi kommer framåt i alla fall. Oh, just det ja. Det här brobygget, det tänker jag dock inte börja med nu, för det tar ju Evigheters evigheter. Därför så skulle jag kanske behöva börja med det just eftersom det tar flera dagar. Det är min diskmaskin som låter om ni hör något konstigt ljud. <laughs> um, men jag känner att jag... Jag är verkligen inte alls sugen på att börja med det. Minnar borde ta på sig sin dräkt omedelbart. En clown... En clown utan sitt smink är en skrämmande syn. Uh, Okej... Okay. <laughs> Har alla fixat sitt utseende nu? Blue står där med lång näsa men det är väl inte mycket att göra åt, då fortsätter vi med magin. Okej. Okay. Vårt cirkustält saknar något. Självklart grädden på våra drömmars mos. En lysande skylt för att välkomna mina gäster till föreställningen. Var la jag nu skylten? Jag har ju fortfarande inte fått veta var skytten är, men okej. Okay. Ja, ah, där är den ju. Åh oh, nej, den åker genom rumpan på blå. Det där ser inte bekvämt ut. Vi skyndar oss det ser att göra ont. Aj! Sådär. Oj, jag kunde se in i cirkusens Jag bröt mig in. Perfekt, vår cirkus ska lysa i natten och locka till sig gästerna. Ja, ett brinnande nöjesfält. Det lät ju inte jättebra kanske. Vi kommer att ha uppträdanden som aldrig tidigare skådats och jag har dig att tacka. Låt ingen säga till dig att du är bara en fånig hästtjej. Det är ingen som har sagt. Häng med mig så rider vi. river vi stället. Okej. Okay. Jag har insett att vår cirkus kommer att bli en fest men den ligger lite avsides. Vad vore det för värde om jag inte gjorde livet enkelt för våra gäster? När vår tid på jorden är så kort borde vi göra det enklare att fästa. Jag har en pumpa! Bo, du måste hämta en pumpa till oss! Men var kan man hitta det? Vad är det här? Om inte min näsa lurar mig så luktar det muskotnöt och kryddpeppar från morlandstallet. Kan det vara någon som bakar en pumpapaj? Ödet leder oss. Ödet ler mot oss, Lilla Loppan. Följ doften och hitta vår mystiska pajbagare. Kanske kan de dela med sig av en pumpa. Men alltså om de redan har gjort paj, då har de inga pumpor kvar. Men okej. Okay. Vi följer eh, lukten. <laughs> jag tänker att det måste lukta ganska gott. Mm. Men ja, jag vet inte vad det ska vara för årstid när man kommer till Eurovik. Men jag tänker typ, när jag tänker ridläger, då tänker jag ju sommar. Eller så, alltså om det inte är något så här specifikt typ halloweenläger eller höstlovsläger eller jullovsläger. Men alltså när jag tänker ridläger, då tänker jag verkligen sommar. Och då är ju inte pumporna stora. Eller mogna. Eller det beror väl lite på när man sätter dem. Men alltså överlag tänker jag. Var tog min doft vägen? Fortsätter den här nere eller har jag? Får jag att springa i någon specifik ordning? Nej, där kom den tillbaka. <laughs> mm... Måste jag följa spåret eller kan jag bara springa direkt? Alltså jag antar ju att det är Miss Holsworth, till. Eller Mrs heter hon kanske. Eller heter hon Miss? Nej Mrs Vem var Mr Holsworth då? Eller den andra Mrs? Om det var en kvinna. Hmm. Har vi fått reda på det? Alltså jag vill veta mer om henne. Hon är så himla gullig. Jo <laughs> Mrs Holsworth. Ja, jag bakar pumpapaj. Varför undrar du? <laughs> Behöver du en pumpa? Efter jag har bakat mina pajer så hade jag precis en pumpa kvar. Jag tror inte på slumpen. Ödet ville att du skulle ha den här pumpan, kära du. Ta den! Ingen förklaring behövs. Gud, vad smidigt! Så, och så går vi tillbaka. Hur ser pumpan ut där? En vanlig pumpa från din fet till gudmor. Okej. Okay. Och så springer vi tillbaka. Det är väl det här som är typ lite eh, tråkigt eller drygt eller så. Alltså när man gör ett nytt konto. Det är det här springandet fram och tillbaka i början. Alltså det är verkligen så här. Många uppdrag som är typ ta den här saken och springa och lämna den där. Eller gå och hämta den här saken där borta. Jag antar att det är för att man ska lära sig att hitta i spelet. För att det gör man ju på ett helt annat. Nu, nu skulle jag säga att jag hittar relativt bra i morgon efter typ Tio och ett halvt år. Ganska exakt, faktiskt. Nej, i jul, nej, juli säger det tio och ett halvt år, typ. Tror jag. Um, men om man inte har spelat innan och aldrig har varit här- och sprungit runt då borde det vara ett ganska bra sätt att lära sig att hitta på. Men eh, efter att man har gjort sitt första konto och gjort det här första gångerna eh, så det blir det rätt. Det blir lätt lite långtråkigt, tycker jag. Men nu- eh, är vi nästan framme så vi ska sluta gnälla. <laughs> Och hej! Hittade du pajbagaren? Klart du gjorde. Och du hittade vår pumpa. Jag är en lyckosam typ. Mina vänner har alltid tur. Vad är det nu? Vad är nu de magiska orden för att förvandla en pumpa? Salagadola? Kalamazo? Vi kör på det klassiska abrakadabra. Är det inte nu det blir en BB transport? Den är liten först. Nej, blev den stor på en gång? Nej! Det var min favoritdel av det här uppdraget. För förut när man gjorde det här uppdraget så blev den pytteliten först. Alltså Den var jätteliten och söt. Och sen så fick man göra den större. Vad tråkigt att de har ändrat det, för den var jättegullig. Våra drömmar cirkus börjar bli färdig nu. Håller du inte med? Jag kan ju tycka att det är vissa viktiga kriterier som saknas. Alltså min. Jag vet inte varför min diskmaskin låter så himla högt. Den brukar inte låta så. Jag har mitt datorrum precis vägg i vägg med köket liksom och sen så tänkte jag att jag skulle vara produktiv och slänga igång en maskindisk. Medan jag satt och spelade in. Men nu ska den tömma vatten jättehögt. Jag hoppas det inte det är fel på den. Nej, jag hoppas att den bara vill föra sig. sen. I alla fall, det blir mer lek och skoj senare, men nu bjuder jag in dig till att komma in i det stora tältet om du vill. Rid, repetera, Tera, förbered dig på huvudnumret. Min strålande stjärna. För när mina vänner kommer vill jag ha dig i manegen där du är hemma. Okej. Okay. Min trogna när sin har fått för sig att han vill ordna en tävling. Han läste en bok om Rodeo-clowner och valde en, ba en, en bana från västern-traditionen. En fjärils som används i omkana. Fjäril, vilken passande metafor för min cirkus där drömmar förvandlas till verklighet. Vill du testa sin tävling? Jag har väl inte så mycket till val, men jag säger ja. Oj, vi blev transporterade. Okej. Okay. Oh! Vilket obehagligt ljus det blev. Eh, okej. Okay. Hej. Vad är ni här inne nu? Jag tror inte att de ska stå här nu, utan det är till ett senare uppdrag. Men eh, okej, okay. ni kan väl få vara här nu också. Och det är en Alva här också. Jag vet inte varför, men jag hade fått för mig att man typ inte såg dem när man gör tävlingarna i cirkusen, men det kan vara för att jag gör dem så himla sällan. Alltså så länge man inte gör en grupptävling, då är det ganska uppenbart, men så här tänker jag. Eller så är det bara jag som inte har reflekterat över att det är andra spelare. Alltså jag är väldigt mycket inne i min egen värld när jag spelar. Så att det är därför jag inte ser om människor skriver till mig så här. Det är inte för att jag försöker vara dryg och inte vill svara, utan för att jag ser oftast inte, för jag håller på med mitt liksom, och då finns bara det för mig. Nu blev det ju kväll igen. Vi vill ha dagsljus. Ge hit mitt dagsljus. Sådär. Nu är det kanske inte riktigt samma ljus som det var innan, men det är i alla fall ljust. Magnifik. Eh, jag kan inte franska. En riktig balett på fyra ben. Med dig vid tyglarna är blå lika graciös som en fjäril. Jag hoppas, jag hoppas att du kommer tävla med oss. Kommer och tävlar med oss igen. Och vi har träffat Ydris. Och vi fick XP till blå också. Bak kom närmare. Jag har något mycket viktigt jag vill berätta för dig. Okej. Okay. Mina drömmars cirkus existerar för att göra folk glada och uppfylla de önskningar som föds av av det missanpassades hjärtan. På sistone har jag hört viskningar i vinden om en sådan önskning. Världen önskar sig något vackert och den otroliga Ydris står mer än gärna till tjänst. Min kära kompanjon har redan fått uppgiften att införskaffa de nödvändiga delarna. Där är hon ju! Nämen! Jaha! Kommer det uppdraget nu? Okej. Okay. Och den lilla ponnin. <laughs> Samla er allesammans. Låt föreställningen börja. Okej. Okay. Åh! Oh, gamla Startest-modellen! Mm, lite för gammal. Det finns förstås en viss nostalgisk lockelse. Men jag vill ge dig något nytt. Nej men alltså snälla jag kan ta den där, det är lugnt. Jag, jag kan köpa den. Jag har lite Starcoins. Alltså jag vill på riktigt ha den, den är så gullig och det är så mycket nostalgi med just den modellen. Vi försöker igen. Nej, kan inte jag få välja att ha den? Please? Och gamla renarna! Jag undrar om de kommer göra om dem, alltså med renpulver och så här, om de kommer ge oss en ny modell. Jösses, vad är det här för fröjdefull fröjde, fadäs? Lite tidigt på säsongen, eller hur? Bäst jag skickar tillbaka den här klappen oöppnad. Oroa dig inte, lilla loppan. Vi närmar oss. Mitt tredje försök kommer att föda fram något fantastiskt. Tänk om man kunde få välja där, alltså vilken av dem man vill ha. Det hade varit lite kul. Men den här, den är så söt! Just det där ljudet! Ah, det är gulligt typ första gången man hör det sen när det... Alltså jag minns när de var nya. Och det var så många som sprang runt på dem och man hörde typ det där ljudet överallt. Överallt hela tiden när man hade ljudet på i spelet. <laughs> Men det är väldigt gulligt. Magnifik! Bow! Blue, hela Jorvik! Skåda miraklet som nu står framför oss! Alltså det, det är så söt! Min höjdpunkt av skapelse är ett unikt under som bara kan ske på Ydris drömmars cirkus. Eh. Såja, var inte avundsjuk nu Si. Ni är båda under på, på helt olika sätt. Denna nya fantastiska varelse ska bära namnet Sonny. En fantastisk och vacker varelse som bara finns på Ydris drömmars cirkus. Okej. Okay. det är så gullig. Jag kan inte hålla ett sånt underverk för mig själv. Det är, en, det är en gåva som ska delas med hela världen, kanske även med dig. För en liten adoptionsavgift kan du också äga den otroliga Ydris Sonny. Det är alltså en blandning mellan Zebra och ponny. Vem vet, den kanske till och med ger dig lycka. Ja, då var vi färdiga med Ydris då tydligen. Jag vill bara titta vad den kostar. Titta lite närmare på den. Den är inte jätte, jätte, dyr men alltså, jag har... Kan jag se...? Nej. Se andra hästar, så finns det <hör> Alltså, jag har 600 starcoins. Alltså, jag, jag är jätteledsen, lilla gulle Fjön här men jag, det, det blir inget av idag. <hör> jag känner att jag måste avväga väldigt noga överväga kanske vad jag ska köpa för ponny. För jag har ju tänkt att jag ska köpa en ponny. Tidigare så var min taktik att ha en starthäst såklart. Den kan man ju inte sälja liksom, så den hade jag ju. En ponny för att göra ponnytävlingen och kunna vara med i ponnychampionatet. Och sen en köldtålig häst, när det var en grej. <laughs> Som kunde vara snabb i Dinadalen. Men sen tog de ju bort den här toleransgrejen så att då var ju alla hästar lika snabba i Dino-dalen Så då behövdes ju typ inte det. Ehm, vilket jag tror var anledningen. Alltså jag tror att det var anledningen till att de la dit den grejen från första början för att få fler att köpa men fler hästar, liksom. Ehm, men nu vet jag inte. Alltså, jag vill ju helst ha en ponny som kan ha den nya utrustningen. Och än så länge finns ju inte det. Alltså de nya dressyrsadlarna och så, tänker jag. Och än så länge finns inte det. Så att jag får vänta lite tror jag, eller? Så köper jag någon, jag, jag har inte riktigt bestämt hur jag ska göra. Ska vi avsluta med att prata med Thomas här då? Maja står och sover där borta. <laughs> Vad i hela fridens namn, en maskerad ryttare svepte just förbi och stal originaldokumenten. Rid efter honom, han är där borta vid grinden. Snabba dig Bo, snabba dig! Ja, nu är det så här va, Thomas- att jag är level 5, min häst är level 2, och utrustningen man får när man kommer till det här lägret är inte jättesnabb. Men jag ska göra mitt bästa, älskar att den här modellen inte är utpynt. Oj, oj, oj. Här är nostalgin stor alltså. Okej, okay. Spring Blue! Visa att du är en snabb häst! Om vi genar. Kan vi få tag i... Kom hit! Ja! Det gick ju bra ändå. Okej, okay, bye! <laughs> Hejdå! Går tillbaka till Thomas, det jag. För riktigt snabb Blue. Duktig häst. Jag ska ta hand om Blue också innan jag loggar ut. E, nu fick vi för sig sju dagars stallhjälp tror jag, när midsommarfestivalen började. Så att, just det, har vi ens varit inne i hemstallet på det här kontot? Jag minns inte det. vi ska lämna tillbaka upp... Lämna tillbaka upp... Vi ska lämna uppdraget. Strålande, jag ska försöka gömma dokumenten bättre den här gången. Ursäkta? Var, var det något konstigt? med den där hästen. Spöklik, säger du? Jag kan inte säga att jag minns något sånt. Allt gick så fort. Jag är säker på att helt va det var en helt vanlig häst med en ovanligt vidrig ägare. Okej. Okay. Men ska vi kanske vänta med att ta hans uppdrag, då. så kan vi gå in i hemstallet. Jag minns inte om vi har varit inne i hemstallet än. Sådär. Annars blir det första gången nu. Jag ska bara kolla så att jag faktiskt fick... Ja! 14 dagar? Jag trodde att det var sju dagar, men då var det 14 dagars stallhjälp man fick då. För att jag har ju uppenbart inte varit här innan så jag kan inte köpa stallhjälp. Eh, välkommen till ditt nya stall. I ditt nya stall så placeras dina hästar ut i hästboxar där du enkelt kan komma åt var och en av dem. Om du inte har några lediga hästboxar kvar i ditt stall så kommer de hästar som inte får plats i stallet att placeras i hagen. Nästa. Du har även möjlighet att uppgradera ditt stall efter att du har nått level 5. Varje ny uppgraderingsnivå erbjuder bland annat fler hästboxar. Prata med Jon för att uppgradera ditt stall. Jon står utanför ditt stall. Vad då bland annat fler hästboxar? Det är väl inget annat som händer om man uppgraderar stallet liksom. Det som händer är att du får fler boxar. Du kan hitta mer information om stallet och dess funktioner i hjälpmenyn bredvid kartan. Så okej. Okay. Det är ju väldigt tomt här inne. Får köpa massa hästar och fylla ut det. Här står Maja och fyller på vatten, det är bra. Jag vet inte varför det är så här spännande att gå runt i stallet. Det ser ut som precis alla andra hemstall i hela spelet förutom att det här... Ja, jag har ju uppgraderat mitt konto... Mitt, mitt stall på mitt mainkonto till det största liksom. Men det är ju mysigt. Jag önskar fortfarande att man fick göra stallet lite mer personligt. Liksom. Äh, välja färg och så här. För att Jag är inte ett fan av det här gulbrunaktiga trät. Ähm, men vi kanske... <går> jag tänkte säga, vi ska lägga lite grejer i garderoben men det behövs ju inte. Vi har ju fullt med plats här. Så vi väntar med det. <går> Sådär. Nu kollade inte jag. Hade jag ens mat till Blue? <går> Jag känner att... Oj, nu är det natt. Nu är det kväll igen. Jag känner att jag vill ändå ge honom ett snack för att han har varit så duktig. Även om han kommer att bli omhändertagen tack vare stallhjälpen nu så vill jag ge honom något gott. Du har ju bara fått hötussar innan. Du kan få en morot idag för att du har varit så duktig. Så. Nu fick jag upp lite också. <laughs> Ni gjorde också. Ska vi stanna här vid Thomas? Det känns som att det är en bra tradition. Hallå blå vad gör du? Så. Stå still. Eh, ursäkta, Thomas, jag måste bara... så sådär. Squeeze. Um, här får du. Vill du inte ha morot? Blue. Måste jag ge dig på det sättet? Kan jag inte dra den alls? Det brukar man ju kunna. Gott! Nu blir han glad. <laughs> sådär. Det var allt för idag, är ni. Tack för att ni följde med upp på äventyr. <laughs> eh, se vad vi gör nästa gång. Det var inte kanske riktigt tänkt att hela den här videon skulle handla om Ydris och cirkusen, men nu blev det så. <laughs> eh, tack för att du tittade på den här videon. Jag hoppas du får en jättebra dag. Hej då!